Välkommen till Goa. Vi är ute och springer här framåt kvällskvisten. Och det är väldigt trevligt att springa här. Om det inte vore för infernaliska och farliga trafiken. Nu har vi vikt in från en större väg. Så springer ni åt stranden här. Man ser ju resten av den här kolonisationen. Portugiserna bodde ju här. Det är ganska typiska hus tror jag. Från den tiden. Jag är åtminstone inspirerad av portugisisk ja, bebyggelse. Lite nedfallet sådär. Men väldigt trevligt. Som sagt. Jag återkommer till sen. Stackars Otto, han får springa här. Värt att göra åketempo. Väldigt motvilligt. Ja, trött idag efter gårdagens intervaller. Och så har vi fått massage tidigare idag. Och det är väl inte helt optimalt för löpning. Kolla vilka häftiga kåkar ligger mitt inne i skogen. Ska vi ner till en väg som vi hittade tidigare. En smal av till en stig här. Och sen ska vi ner så stranden får se hur det ser ut. Om det är ebb eller flod. Är det flod blir jobbigt. Är det ebb eller lätt. Så enkelt är det. Det är djungelkänsla här faktiskt. Ja? Ja, gammal träd tror Otto. Jag tror han har rätt. Nu ska vi in på den här stigen. Hoppas att det inte ligger några giftiga ormar här. Det ska vi inte göra tycker jag. Det verkar som att det har gått mycket människor. Typiska ängar. Med några storkliknande fåglar. Turrustan. Och där ser vi solen. Håller på att gå ner över Indiska Ocean. Oj, oj, oj. Vilken sol. Nu har vi tagit oss ner till Indiska Oceanen. En makalös solnedgång här. Vattnet 30 grader ungefär. Nu ska vi se om det är ebb eller flod. Är det flod då blir det jobbigt för då är det sån här mjuk sand. Är det ebb då är det oerhört mycket lättare. Jag är rädd för att det är flod faktiskt. Det ser ut som att möjligtvis så är vattnet på väg ut. Vi får se när jag kommer ner här till stranden. Här kommer Otto, han har tröttnat på att vänta på mig. Ja, som tur var så var det ebb. Nu är det fin fast sandstrand och väldigt platt som ni ser. Väldigt platt. Perfekt för att springa. Ja, det är så vackert. Perfekt för att springa intervaller för. Ja, nu lägger jag på. Nu orkar jag inte mer. Hej då. Tack för idag. Då undrar man ju stillsamt. Varifrån kommer alla de här människorna? Helt plötsligt så är det en folkhop på. Ja. Ska man dra till med? På 1000. Vad strömmar ner här vid huvudorten här där vi bor. Och gissning då, det kan vara att det är långfredag. De är ju kristna de flesta här. Och sen vill man gå ner och se solen sjunka ner i havet. Och det kan man förstå. Mycket baning vet jag inte om det är. Det är mest killar som är nere här. Tjejerna jobbar med sina långa kvalar. Nej, nu ska jag försöka ta mig tillbaka. Jag är fullständigt utpumpad. Men det ska vi gå, det är inte så långt kvar nu. Nerför stranden här bara.